Välkommen ombord på SJs tåg mot Stockholm central. Tåget gör uppehåll i Strängnäs, Läggesta, Nykvarn, Södertälje, Flemingsberg med slutstation Stockholm central. Trevlig resa!
Men kunde vi inte springa? Ja, eller det jag har. Vi låg och vann. Så det är inte så tänkbart. Nej, men den är jag känner väldigt bekant med. Men har du hoppar upp till den? Ja, jag känns det på den. Men det blir... Den går ju inte förrän 2011. Det finns inget av hopp om att vara med den tidigare. Det är ju bara någon tvungen. Ja, så det är
så vi blir stående några minuter i Strängnäs. Avgångstid 18.26. Strängnäs. Södertälje. Thank you.
Södertälje. Stop.
Flemingsberg.